Har svensk valuta blivit värdelös utanför Sverige? Samtal med Forex. Men du har inte hört någonting, för jag hörde nämligen att det är massa länder som inte tar emot svenska pengar och växlar det efter sista maj. Det är jättemånga länder som har redan börjat i början av maj. Och vad handlar det om då? Eftersom svenska kronan är ganska låg, så de har valt att inte acceptera den valutan i sina länder. Ja, men i Sverige går det fortfarande. Ja, i Sverige går det fortfarande. Vi har ju svenska kronor. Här kommer hela samtalet. Hej och välkommen till Forex. Samtalet kan komma att spelas in i utbildningssyften. Välkommen till Forex, du talar med Atta. Hej Martin heter jag. Hej. Jo, det är så att jag ska resa runt lite i mitten av juni. Och då skulle jag vilja växla in 40 000 svenska kronor till resevaluta. Jajamän, vilken valuta? Till dollar och vad har de för valuta i Thailand? Thailändska baht. Ja. Så jag tänkte göra det typ 10-15 juni. Okej. Okay. Går det bra att gå in på något av era kontor eller? Ja, det går jättebra. US och thailändska baht har vi ganska mycket hemma i alla butiker. Mm. Men om du vill besöka en specifik butik så kan jag lägga upp en beställning till dig. Okej, men det är inget problem att växla in svenska pengar då runt 10-15 juni? Nej, absolut inte. Har du dem i kontanter eller på kort? Kontanter. Okej. Vi kommer behöva se lite flygbiljetter om du har det. Ja. Och kontoutdrag om du har tagit ut pengarna. Bara för styrkande dokument. Och hur stora belopp måste man kunna styrka det på? Vi följer Finansinspektionens regler, så vi brukar alltid fråga från första kronan om det är kontanter. Ah, okay. Men bara att du har någonting som styrker att du ska resa, du har tagit ut pengar eller om du har fått det via vänner eller någonting, så är det bara styrkande dokument. Okay. Så att om jag har ett kontodrag där jag visar att jag har tagit ut det från mitt eget konto så går det bra? Precis. Ja, men då vet jag. Men du har inte hört någonting, för jag hörde nämligen att det är massa länder som inte tar emot svenska pengar och växlar det efter sista maj. Det är jättemånga länder som har redan börjat i början av maj. Och vad handlar det om då? Eftersom svenska kronan är ganska låg, så de har valt att inte acceptera den valutan i sina länder. Ja, men i Sverige går det fortfarande. Ja, i Sverige går det fortfarande. Vi har ju svenska kronor så. Ja, okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Ja. Tack själv. Ha det så bra. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensson.